köpte bolagen på sig en massa och sen när man då hade gjort det, då hade man ju de här grejerna på hyllorna och då föll den här Ni har precis haft pressträff efter att ha släppt er konjunkturrapport och den globala osäkerheten är fortsatt stor med tecken på gradvis återhämtning för svensk ekonomi. Vill du berätta hur tillväxtprognosen ser ut för Sverige? Ja, vår bedömning är ju att återhämtningen fortsätter i år, att vi har konjunkturbotten passerad och allt annat lika är det lite mindre osäkert globalt. Men i takt med att hushållen repar mod och att företagen får bättre förutsättningar så tänker vi att vi har en tillväxttakt på 2,5% nästa år, vilket är en ganska normal tillväxttakt. Och vad kan vi säga om den svenska inflationen, dels nu och även om vi blickar framåt? Vi har ju en hög inflation, över 3%, och det handlar både om energipriserna, men vi har också haft en matprisinflation som har varit upp mot 5% i år. Och matpriserna tycks fortsätta att stiga globalt och det gör ju det svårt för Riksbanken att sänka räntan i den här miljön. Och hur ser ni att inflationen skulle påverkas om vi skulle få en halverad matmoms och ett förlängt rotavdrag? Ja, matmomsen får ju stort genomslag på inflationen och vi räknar med att det blir 8/10, alltså 0,8. Så det betyder ju att vår bedömning är att vi har en inflationstakt runt 3% nu och att den ska falla tillbaka till 2%. Inför man dessutom matmomssänkningen, då kommer vi ner mot 1%. Så det är ju klart under Riksbankens mål då. Och vad gör Riksbanken då? Ja, vi tänker att Riksbanken ser igenom den här tillfälliga matmomssänkningen om den nu kommer. Annars kommer ju Riksbanken att behöva höja räntan när man då tar tillbaks matmomsen till nuvarande nivå. Och det vill man undvika. Och hur agerar konsumenterna i detta läge? Ja, om mat blir billigare så ser vi ju framförallt de som har det sämst säkert kommer att konsumera mer mat. Vi andra som inte har lika tajt ekonomi, vi kan ju välja hur vi vill använda de pengarna. Behöver vi lägga lite mindre pengar på mat så kanske vi lägger lite mer pengar på något annat. Men allt annat lika, så hela den här budgeten och att den riktas så brett då via matmomsen gör ju att man stöttar konsumtionen. Och tidigare så sa du ju precis att konjunkturbotten är passerad. Hur ser ni på konjunkturen just nu? Vi är fortfarande i ett läge då man är påverkad av det som har hänt i omvärlden. Men både när jag talar med industrin och när jag talar med företag som säljer till hushållen så är man lite mindre negativ idag. Man börjar se ljuspunkter. Vi ser att hushållen är mer intresserade av både att boka tjänster men också att konsumera varor. Så vi ser inga tecken på inbromsning hos företagen då, och ser du att tulloron avtar eller är det fortsatt osäkert? Företagen känner sig betydligt mer säkra. Varje avtal som vi får mellan USA och andra länder gör ju att osäkerheten minskar lite grann. Och företag kan inte avvakta hur länge som helst. Då går man ju under till slut. Så att någonstans har nog företagen tagit höjd för att det finns risker där ute som man behöver ha lite mer likviditet och bra balansräkningar. Men man kan inte vänta och det ser vi oavsett om det då är varuproducerande företag eller det är tjänsteproducerande företag. Kan du säga något om arbetsmarknaden? Ja, arbetsmarknaden släpar ju efter konjunkturen så det finns en risk att vi dessvärre får lite sämre arbetsmarknadsdata i närtid. Det första som händer i en svag konjunktur är att företagen ser över sina kostnader, sen tittar man på sin personal och sen ska man då varsla dem. Så det är ju en fördröjning med minst ett halvår och det gör att vi kan få lite sämre siffror här i närtid. Men även här menar vi ju att arbetslösheten toppar någonstans här och sen går det åt rätt håll och att sysselsättningen också ska ta lite bättre fart framöver. Och hur rimmar svag tillväxt och en skör arbetsmarknad med ökad inflation för Riksbankens del? Hur kommer direktionen att behöva agera framåt? Ja, det är ju ett svårt läge som man är. Å ena sidan har vi då en konjunktur där man skulle kunna tänka sig att man skulle kunna ha lite lägre ränta. Å andra sidan har vi då en inflationstakt som ligger långt över målet. Och det är ett experiment som man håller på med i USA. Vi vet inte vad det här får för konsekvenser, varken tullarna eller handelsavtal på inflationen och vad det gör med priser som blir följdeffekter av det här. Och i den miljön så tror jag det är svårt för Riksbanken att sänka räntan. Man får titta mer på inflationen. Det är också det som är deras huvuduppdrag. Kommer vi se en starkare krona framöver?
Ja, vår bedömning är att kronan stärks i takt med att vi får en bättre konjunktur. Vi menar väl att kronan är lite undervärderad i nuläget. På sikt så har vi en bedömning på 10,50 mot euron. Skulle det vara så att Riksbanken sänker räntan, då är ju risken att kronan försvagas. För då är vi en av få centralbanker i världen som har en styrränta under 2%. Och det påverkar ju också inflationen, så Riksbanken har också fokus på kronan. På vilket sätt kommer satsningarna inom försvar att driva tillväxten i Europa? Ja, det är en viktig del. Nu har ju många länder gett carte blanche till att man ska göra stora investeringar i försvaret. Och de kommer att komma. Sen vad som blir direkta försvarsinvesteringar eller om det blir investeringar i infrastruktur och så vidare, det vet vi ju inte riktigt. Men allt annat lika så tycks det som att intresset för att vara i Europa, ha produktion där, att sätta sitt kapital där har ökat. Och att vi ser ett flöde från USA till Europa, vilket förstås är väldigt bra eftersom det är en viktig handelsmarknad för oss. Och ni ser endast en sänkning från Feds håll i USA till skillnad från konsensus som ser 4-5 sänkningar. Hur motiverar du det? Ja, även USA står ju inför en stor utmaning. Å ena sidan så riskerar den politik som Trump-administrationen för att dämpa konjunkturen, och amerikanska ekonomi har ju hållit emot förvånansvärt väl, men nu ser vi att den bromsar in lite grann, och i den miljön så skulle det ju då tala för räntesänkningar. Å andra sidan så har vi också ett stort fokus i marknaden på de påtryckningar som Trump har på amerikanska centralbanken, Federal Reserve, men också det sätt som de kommunicerar om amerikanska skulden, att det finns en osäkerhet. Kommer man få betalt för att man har lånat ut pengar till USA? Får man tillbaka de här pengarna? Och då vill man ha en högre ränta. Så då har vi tryck upp på räntan. Alltså lite mer betalt om man ska våga vara i ett land som USA där politiker uttrycker sig med så tvära kast som de gör. Och det gör ju då att vi tror att det sista överväger konjunkturen i närtid. Och vad ser du för risker och hot för Sverige ekonomiskt sett framöver? Ja, vår bedömning är att de kommer från omvärlden, och vi måste vara ödmjuka både vad gäller geopolitiken och annan politik som påverkar oss. Men det tycks ju som världskonjunkturen har bottnat, och i den miljön så har Sverige bättre förutsättningar än de flesta andra länder att hantera det här. Vi har starka offentliga finanser, konkurrenskraftiga företag och hushåll som har ett högt sparande. Så att det är omvärlden som är stökig, men vi har hanterat det förr och det kommer vi göra den här gången också. Tack snälla.